Vi i Eskilstuna kommun jobbar med massa olika säkerhetsfrågor inom IT-säkerhet. Och en av dem är vårt segmenteringsprojekt där vi egentligen delar upp vårt nätverk i olika delar så att det ska vara skyddat från varann. Vi har ett elevnät, ett administrationsnät. Vi kommer också dela upp servrarna i olika grupper så att vi delar upp dem och så att man skyddar de grupperna från varandra och då gör att vid ett angrepp så får vi en större säkerhet och möjlighet att isolera vissa delar av vårt nätverk. Så om ni blir drabbade av en hackerattack så påverkas inte hela kommunen nödvändigtvis då? Förhoppningsvis inte, det beror ju helt på vilken typ av hackerattack. Men vi kommer kunna skydda vissa system om vi har tur. Och det är många som gör den här typen av segmenteringar och det är jätteviktigt för att skydda sig ifrån just de typen av angrepp. Använder ni några, liksom, ja, några säkerhetslösningar eller sådär? Absolut, vi har haft ett system som heter Logpoint nu i ungefär ett år. Och där samlar man loggar från andra system, från brandväggar, inre och yttre brandväggar till exempel. Och där kan man analysera dem och hitta olika försök till intrång. Vi kan också lägga in loggar från andra system där. Och det finns väldigt mycket analyser man kan göra med hjälp av den produkten. Du nämnde också att hyra IT-utrustning, att det också skulle kunna öka säkerheten. Ja, det är så här att vi har tidigare varit så att man har liksom inhandlat sina klienter, alltså PCs, på olika sätt och vi har inte haft kontroll på all den utrustningen. Men nu har vi skapat något som heter klient som tjänst, det vill säga det är IT som äger alla datorer och hyr ut dem då till medarbetarna under 4 års tid. Och i samband med det så lämnar man tillbaka sin gamla dator och då får vi bort en massa utrustning ifrån förvaltningar och verksamheter som egentligen är gamla och säkerligen inte ibland uppdaterade på ett tag och lägga i skåp och lådor och så vidare. Så att på sikt på 4 års tid då ska vi ha nya fräscha klienter i verksamheten som är mycket mer skyddade då. Så hållbarhet och säkerhet går lite hand i hand där kan man ja, säga. Ja, men det gör ju det. Vi gör ju återtag också på all gammal utrustning. Vilket innebär att vi får ju tillbaka på det också. Och det blir en säkrare och tryggare för oss. Vad är kompetensfrågan? Ja, det är väl det också som är en stor utmaning. Att kunna kommunicera just IT-säkerhetsfrågor ut till alla i hela kommunen. Det är ju en väldigt stor bredd inom kommunen och få alla att förstå hur viktigt det är att man inte ska klicka på länkar eller konstiga mejl. Och att man ska rapportera om man hittar något som är udda. Så att våra användare är ju tyvärr våra värsta fiender i det också på sätt och vis. Samtidigt så är det ju svårt att få gehör för just att få ekonomi för att installera i dyra säkerhetssystem. Och det förstår man inte i regel först man redan drabbas av ett intrång eller en attack. Det är först då som pengarna dyker upp för att man måste bli hackad för att få finansiering. Ja, inte enbart, absolut inte. Vi har stor förståelse för det också. Men det kan handla om rätt så mycket pengar och då blir det ju såklart mycket mer skarpt läge i en sån situation. Ja, det är ju många olika delar här på säkerhetsområdet med segmentering av nätverk, CIEM-lösning, liksom kompetensfrågan och sådär. Hur tror du att Eskilstuna kommun ser annorlunda ut på säkerhetsområdet, säg om 1,5 år? Ja, jag tror och hoppas att vi har kommit längre. Dels hoppas jag då naturligtvis att vi har bytt ut alla våra klienter mot nya och att uppdateringar och patchningar fungerar 100%. Och sen hoppas jag verkligen att alla blivit mer medvetna om riskerna och verkligen förstå att alla tar sitt eget ansvar för att göra rätt helt enkelt. Och det handlar ju väldigt, väldigt mycket om hur vi kommunicerar och utbildar människor i de här frågorna. Så både hårda värden och mjuka värden blir viktigt då? Ja, och jag tror faktiskt de mjuka värdena är allra viktigast i många fall. Det andra ska vi lösa på IT helt enkelt. Ja, just det. Ja, men lycka till med arbetet och tack så mycket för att du kom hit. Tack så jättemycket.